Stol nummer 12 i Skellefteå museums stolsutställning är en munkstol. Den har säkert jättemånga av er sett stå både här och där. Men idag kanske mest i sommarstugor. Den stil som den är gjord i kallar vi för fornnordisk eller lite nationalromantisk. Och den går tillbaka till sekelskiftet när man lyfte, och sekelskiftet då ska jag ju säga 1800-1900, så gammal är jag. Då man lyfte fram det nordiska. Vi hade förlorat Finland. Vi ville bygga upp en stark känsla av samhörighet och att vi hade en lång historia. Man lyfte fram det fornnordiska, tyckte man, genom de här skurna detaljerna. Och vi känner igen de här i bland annat olika mangelbräden och dekorer med just den här lilla rosen. Sen är ju ursprunget varför den heter munkstol. Då tänker man att ja, men det fanns väl inga munkar i Sverige vid sekelskiftet 1800-1900? Nej. Utan där drar man sig tillbaka till den katolska tiden och faktiskt ända tillbaka till återigen renässans och kanske till och med medeltid. Där ser vi stolarna med de här som då inte är svarvade utan skurna. Men oftast, de jag känner till i alla fall, har då en fyrkantig sits. Men den här, den har ju en trekantig sits. Och den är, får vi säga, fruktansvärt obekväm att sitta på. Stolarna kom oftast då med en dyna. Och det är ganska naturligt, här finns ett uttag för en dyna. Men den kom även med ett ryggstöd, eller en ryggdyna. Och de här var oftast väldigt fint broderade. Vi har en del med oerhört vackra jugendmönster i våra samlingar som ni kan titta på. Ja, vem hade en sån här stol då? Ja, som vanligt så börjar man i överklassen. Så vi kan titta på familjen Markstedt som bodde på Storgatan i Skellefteå och hörde till de bättre bemedlade. De hade en sån här i sitt bibliotek. Men sen kan vi faktiskt gå till Kågegården som ligger på Noranområdet i Skellefteå. Och där sitter Pelle Lundmark i Kåge i en sån här stol 1930. Så som vanligt så flyttas det från adel till bönder.